Det är ett sköldpaddsskal. Ni har hjärtan och glasyr. Vad hände? Är det något fel på det? Det är en geysir. Jesus, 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 Maria, Jesus, Maria, Jesus, Maria, Jesus. Är det en sån spel, eller? Det är en fontän. Men varför startade ni? Det är en bidé. Jag ska bara hålla honom på hög. Hitta flickan!